På Canvas startsida finns en del få saker som kan vara bra att känna till. För det första så finns det olika vyer. Detta kallas för kortvyn, där varje sånt här kort representerar en kursyta, eller för den delen en programyta, ifall du tillhör ett program. Genom att klicka här på de tre prickarna så kan man få fram andra vyer. Titta gärna på hur de ser ut. Jag rekommenderar kortvyn. Längst ner finns det en bock för färgöverlägg. och Det gör att du kan få ett färgöverlägg i en färg som du själv väljer över kursytorna. Till exempel om jag klickar här så kan jag då välja att den här ska vara mer i en blå nyans. Om du tar bort färgöverlägg, som du ändrar en färg, så syns det enbart i den här cirkeln själva titeln. Men kom ihåg att dessa ändringar syns bara för dig själv. Det är ju om du gillar att använda färger. Här finns ju en att göra-lista och därunder så står kommande saker i Canvas kalender. Alltså sånt som gäller dig och är datummärkt. Under kurser-knappen kan du klicka på alla kurser där får du en lista med alla kurser som du är tillagd i. Och är det så att du vill dölja vissa kurser på startsidan för att de kanske inte är aktuella just nu, så kan du ta bort stjärnan på de här. Och du kan lägga till stjärnan i en annan kurs om du vill det. Så stjärnan bestämmer vilka kursytor som syns på översikten. Så om vi går tillbaka till den, så har den ändrat sig. En annan sak som är bra att veta är att du kan ta tag i en kursyta och flytta den till en annan plats. På så sätt har du lite koll på vilka som är mest aktuella.